Två tips om livet varje dag 1. Var tacksam för möjligheter till lärande, var öppen för att lära dig nya saker och var tacksam för möjligheter till personlig och intellektuell tillväxt. Att vara tacksam för möjligheter till lärande är en viktig och värdefull egenskap att ha i livet. Att vara öppen för att lära sig nya saker och vara tacksam för möjligheterna till personlig och intellektuell tillväxt kan ha en positiv inverkan på alla aspekter av ens liv, både personligt och professionellt. 2. Håll dig borta från negativa nyheter. Var selektiv med vilka nyheter du konsumerar och undvik överexponering för negativa nyheter som kan påverka ditt välbefinnande. Att vara selektiv med vilka nyheter man konsumerar och undvika överexponering för negativa nyheter kan verkligen påverka ens välbefinnande positivt. Det är ingen hemlighet att dagens medielandskap ofta fokuserar på negativa händelser och problem i samhället. Trots detta kan det vara viktigt att vara medveten om vilken typ av nyheter man väljer att ta del av och hur det kan påverka ens mentala hälsa.